Ja, det är den sista lappen här. Vi har kommit till slutet och då vill jag presentera Henrik Summanen från Riksantikvarieämbetet. Digital visionär, arkeolog, museiman som har jobbat med digitala frågor på Riksantikvarieämbetet sedan 2010. Han kommer att tala idag om Digisam, nystart för den digitala samordningen. Välkommen. Tack. Jag kommer inte att bli så där jättelångrandig. Det är sista numret, tänker jag idag. Tänkte ni på det att de två sista föredragen här, att om man gör det senaste vi har hört så bra det bara går, då kan man göra det näst senaste vi har hört med en AI om några decennier. Låt det sjunka in lite grann. Jag heter Henrik Summanen som sagt. Tyvärr Antonio Molin kunde inte komma idag för att vi håller på med ledningsdialoger och vi råkade felboka de här lite grann, så att han är och pratar med Nordiska museet idag och deras ledningsgrupp hur det hela ska fungera i framtiden. Hur många här inne känner till Digisam? Titta, det var bra. Då kan jag gå. Det är jättebra. Anledningen till att jag frågar är att vi har tänkt om lite grann. Vi har försökt se vilka möjligheter som finns att jobba utifrån en ny idé. Det finns en idé lite grann om att Digisam är liksom själva sekretariatet. De som jobbar, vi är ungefär 5 personer, 4,5. Och det stämmer ju inte riktigt, därför att Digisam är ju egentligen samverkan mellan alla oss här. Och då känns det extra glädjande att det vi har hört idag och igår i väldigt hög utsträckning handlar om just samverkan. Hur vi ska koppla ihop oss med andra, hur vår data ska bli tillgängliggjord, hur den ska kunna kopplas ihop och användas av folk där ute. Hur vi ska kunna få användarna att ta del av allt material och göra någonting annat med det. Och hur vi ska kunna bygga till exempel virtuella utställningar underifrån snarare än liksom top-down. Det har också varit lite grann här, David pratade ju om det här med relationen mellan ID och Digisam. Vi får ju också samma fråga kan jag säga. Vad är skillnaden? För det blir ju lite rörigt. Riksantikvarieämbetet har tagit hand om 2 stycken utåtriktade digitaliseringsorganisationer kan man säga som ska jobba mot museerna. Det David säger stämmer. Vi jobbar mot museerna, men vi jobbar också i lite högre grad mot, generellt mot ABM-sektorn. Så det är bibliotek och arkiv också. Och så där, och hur hela det här området ska bli liksom, hur vi ska skapa interoperabilitet på hela området. Det kan vara bra lite som en distinktion. För det som har hänt med Digisam, jag ska ta lite historik om en stund, men att när man flyttade in Digisam på Riksantikvarieämbetet så blev det liksom en del i den generella idén kring hur vi ska få allting mer samordnat. Det stora museiuppdraget Riksantikvarieämbetet fick, Riksutställningar flyttades in på Riksantikvarieämbetet och man tog det uppdraget med Digisam samtidigt. Vi jobbar mer med utredningar, mer med generella strategiska idéer och ledningsstöd. Nu har jag snott några av Antonios slides här eftersom han inte kan vara med. Och då vet inte jag riktigt vad han har tänkt säga på den här, för han har skrivit massor med anteckningar på allting. Så jag ska försöka liksom formulera snabbt då. Men grejen är att det här är också lite grann en del av det som David sa. Om man ska få någonting gjort fort, då ska man göra det här på egen hand. Och om man vill komma långt, då ska man göra det här tillsammans med andra. Man kan säga att Davids enhet tiltar lite mot det här snabba. Och vi tiltar lite mot det här lite långsamma. Va? Bygga tunga strukturer, mer förvaltning, mer långsiktighet. Hur ska det här funka i det stora hela? Vi tar den här korta tillbakablicken först. Då. Alltså, Digisam skapades 2011, regeringsuppdrag för att samordna. Man såg tydliga behov av att det fanns ingen samordning. I praktiken kan man säga att man gjorde väldigt mycket samma saker. Man la pengar på varje enskild institution. Om man nu säger de statliga, inom den statliga sektorn då. Och problemet var förstås att man la väldigt mycket pengar totalt på saker och ting som man hade kanske kunnat lägga samma summa på ett ställe och sen få samma utkomst då i verkligheten. Och det var inte så bra. Så att man tillsatte Digisam som jobbade med en del utredningar utifrån ett specifikt uppdrag. Och jag ska gå igenom dem lite senare och se vad liksom status är på dem som helhet. Digisam, som då var placerat på Riksarkivet, upphörde där med sin verksamhet 2016 efter ett år förlängt och flyttades till Riksantikvarieämbetet, där det nu är placerat på staben. Vi har bytt ut all personal utom Moa Ranung. Moa är föräldraledig just nu, så att just nu är det jag, Antonio Molin och
Kristoffer Blom, som är vikarie för MOA som jobbar där. Vi har i två dagar till vår TF-chef Lars Lundqvist som finns representerad här också. Och sen har vi resurser för juridik och kommunikation som är lite oklara. Juristen är Sofia Kullman som jobbar i Visby med mycket av våra frågor. Men kommunikationsresursen är inte riktigt klar än så länge. Så jag tänkte säga lite om nuläget då. Vi har ju fått idag besked om att vi har en ny verksamhetsledare som vi får sprida namnet på också. Han heter Carl Magnus Falkrans och han kommer att börja vid midsommar och jobba halvtid. Och sen kommer han vara heltid på Riksantikvarieämbetet från den 8 augusti. Det är tråkigt att han inte kan vara här och presentera sig själv. Vi får se om det blir nästa år istället. Men han kommer behöva lite tid att sätta sig in i alla frågor, tror jag. Han kommer ursprungligen från Skolverket, eller senast från Skolverket ska man väl säga. Den verksamhet som vi har planerat nu då, senaste, eller för det här året och förra året, handlar väldigt mycket om de saker som står här. Det här ryckte bara det jag har sagt att jag ska prata om ifrån programmet. Det första av det här är ledningskompetens. Det här är något som återkommer i utredning efter utredning när man pratar om digital kompetens och digitalt och sånt där. Det är liksom ledningarna som inte vågar fatta riktigt rätt strategiska beslut. Det kan vara att man fattar fel beslut, det kan vara att man inte fattar något beslut och att man inte kommer någonstans. Eller att man är oense om vad som är rätt väg att ta här. Därför har vi, det här är förstås samma läge då som vi har i museer och kulturarvsvärlden. Och därför har vi något som kallas för ledningsforum för de högsta cheferna inom kulturarvssektorn riktat till museerna, de 23 medverkande myndigheterna. Där vi försöker boosta dem med olika typer av idéer om hur man kan göra för att saker och ting ska funka så bra som möjligt i organisationen. Liksom, vad är liksom den långa planen här? För att man hamnar ganska lätt i, märker vi, att man vill göra saker som syns. Va? Det ska vara snygga gränssnitt. Och det är liksom inte fel med snygga gränssnitt, men det är inte så vi bygger långsiktigt hur vi jobbar. Det går att lägga 2-3 miljoner på världens bästa gränssnitt, men om man bara skräp bakom så kommer det här projektet att dö ganska snabbt. Och den typen av projekt har nog många sätt komma och gå. Vi behöver liksom etablera bättre förvaltningsstrukturer för den digitaliserade informationen. När ledningskompetensfrågan dyker också upp när vi tittar, när vi har ledningsdialoger med ledningarna, då försöker vi förstå vad de gör och vad de har för behov just nu. Och eftersom vi för de här dialogerna med alla möjliga organisationer så kan vi också se och fånga upp om det finns andra saker som pågår samtidigt som man skulle kunna koppla ihop det här med. Och det är förhoppningsvis ganska effektivt. Vi har precis börjat med ledningsdialogerna och vi kommer att hålla på förmodligen hela året med det här då, för att återigen få en liten inventering av hur ser läget ut på de organisationerna. Vad gör de just nu? Vad tycker de är svårt och vad tycker de är viktigt? Det här hänger ju förstås ihop då med den digitala transformationen. Ofta så tänker man att det digitala är liksom en del vid sidan av alltihopa, men det är det ju inte, vet alla som sitter här inne i alla fall. Att det är ju någonting som påverkar varenda liten del av varje organisation. Så att man har en egen digitaliseringsverksamhet på kommunikationsavdelningen, som har en annan på föremålsavdelningen och så har man en tredje på utställningsenheten och så vidare. Och det här är ju någonting som man skulle behöva koppla ihop lite bättre då, för att se vad finns det för resurser och vad finns det för möjligheter att göra det. Och då finns det olika strategier att ta. Många skapar ju nu såna här digitaliseringsenheter som bara jobbar med det, eller man försöker matrisa lite organisationer och så här. De här fördelar och nackdelar kan vara värt att fundera lite på. Interoperabilitet och standardisering hänger ihop. Det är ju för att om man jobbar liksom då med, om man tänker att man ska jobba med något, med digital information, så mår ju den bäst att sitta ihop med andra resurser för att kunna använda så bra som möjligt av användarna. Och den interoperabiliteten gynnas väldigt mycket av standardisering. Det vill säga att man talar om från början hur märker jag upp mitt material och kanske till och med pekar på en distribuerad standard och säger att när jag säger titel så menar jag titel enligt den här definitionen. Sist då, långsiktig användbarhet. Det är det som i många fall kallas för långsiktigt bevarande. Men långsiktig användbarhet är egentligen en bättre term, för det är det faktiskt handlar om. Man kan ju förstås bevara en jättemassa ettor och nollor någonstans på en hårddisk, men de blir oläsbara efter några decennier och ingen kommer ihåg hur det här skrevs in från början.
Och då är det bättre att prata om användbarhet, för man behöver med digital information hela tiden skyffla över den i nya format så att den blir läsbar och fungerar. Och så här. Det är lite av en process och vi jobbar på de här frågorna också. Det skrevs ju 2 stycken projektrapporter om de här frågorna och vi ärvde 2 projekt från liksom gamla Digisam. De här projekten har vi gått vidare med på olika sätt. En som handlar om interoperabilitet som vi har en ny rapport skriven kring. Den behöver vi lyfta ytterligare ett snäpp för att titta på det här på ett mer abstrakt sätt har visat sig när vi har pratat med våra medverkande institutioner. Långsiktigt bevarande har vi haft ett tidigare initierat samarbete med Sunnet. Och det har liksom bromsat lite grann nu på grund av att vi har den här Depona-affären med upphandlingsproblematik mellan, där man pratar om samverkan mellan olika organisationer inom staten. Vi håller på att jobba på det där, men det står inte still, men vi har lite svårt att komma vidare just nu. I grund och botten kan man säga att Digisams vägledande principer är det resultat som vi har från gamla Digisam som är mest användbart just nu. Och jag kan ju säga så här att om alla tillämpar de här principerna fullt ut, då kan vi lägga ner Digisam sen, för det är precis det som behöver hända. De är väldigt välskrivna och de är, vad ska man säga, någon slags nyckel till det här. De är både abstrakta, det vill säga långsiktiga, och de hanterar de här frågorna på samma sätt ungefär som andra principer för digitalisering gör. Det finns ju till exempel FAIR-principerna som används inom forskningsvärlden och de är också, det är 16 principer då, Digisams vägledande principer. FAIR-principerna är 15 eller 17 och sånt, men de skär datan på ett lite annat sätt, men det är ungefär samma grundläggande idé och det handlar om tydlighet, standardisering, öppenhet, licensiering och såna här saker. Vi byggde om våran webb alldeles nyligen, apropå att vara snabb och sådär. Det här satt de med i en dag, Antonio och lite folk från kommunikation, och så byggde de om hela webben så var det klart sen. Behöver man inte hålla på att trassla så mycket, men ibland kan det bli projekt som kostar miljoner för att bygga om webbsidan. Men då hittar man de vägledande principerna längst ner i vänstra hörnet. Kanske liksom, för de är ju väldigt efterfrågade, de var lite svåra att hitta i strukturen tidigare. Ja, alltså, vi har ju de här, det här med finansieringen av det digitala också. Det är ju oftast där man hamnar, där man fastnar om man är en organisation på det här inom kulturarvet. Man ska liksom göra både det gamla och det nya. Det är inte som att samlingarna minskar på ett museum, utan man har ju bara mer och mer hela tiden. Och det här ska man förvalta samtidigt som man ska då bygga upp en helt ny digital verksamhet. Och eftersom alla aspekter av alla verksamheter blir digitala så måste man liksom, det går inte att anställa nya människor överallt. Man har helt enkelt inte resurserna, så då måste man liksom utveckla sin kompetens på alla de här områdena istället. Fördelen då är ju å andra sidan att jag skulle vilja ha den där bilden som Britt visar med den här grisen. Va? Den är ju som alla känner till Särimner. Man liksom äter upp den och sen kommer den tillbaka dagen efter. Och så är digital information också. Att om man lägger upp den här informationen så kommer den kunna användas och så kommer den kunna liksom återfödas dagen efter och användas igen utan att det har hänt någonting tråkigt med den. Problemet är att om man är van att komma från liksom arkiv eller bibliotek eller museum och sånt där, då är det här metodiken ungefär som att man låser upp alla montrar, låser upp alla dörrar till museet och lämnar allting där med typ en vakt eller en guide som kan tala om någonting om det här. Och så är det öppet dygnet runt och vem som helst kan gå dit och hämta grejerna. Det är ett problem mentalt liksom som behöver lösas. Så det är oftast det som är det första steget, att man måste komma in i en förändring. Men det här är då, som jag säger, det är en lärprocess och det handlar ju lite grann om att försöka vika de här grejerna runt just effektivitet och hur den här transformationen genomförs på bäst sätt. Det finns ju oftast någon som är lite intresserad i organisationen som kan plocka upp det här och köra vidare. När det gäller finansieringen så samverkar vi då med Vetenskapsrådet just nu och försöker få till den här jättestora satsningen på digitalisering av kulturarvssamlingar. Vi är med och arbetar i en rådsgrupp där för att titta på liksom vad finns det för behov inom vårt område. Och den utlysningen är ute nu, som säkert många av er känner till och håller på att skriva på, för den ska vara inom ungefär en månad. Och det krävs både forskare och institutioner och samling och sånt där. Och så. Om ni inte hinner klart kan ni alltid försöka skicka in en förstudie, alltså om ni inte vet säkert vad ni vill göra, för jag tror att det kommer att kunna finnas förstudiepengar om man har tur. Men ett exempel annars på ett projekt som vi försöker stödja då från vårt perspektiv är demokratijubileet som är igångsatt sedan något år tillbaka och befinner sig på Kungliga biblioteket.
Där vill man samordna resurser som har med demokratins utveckling i Sverige att göra för ungefär 100 år sedan. Och då visar det sig att, då är det så att den här informationen finns på väldigt många olika ställen där ute, olika arkiv, olika museer. Alla har ju någonting som relaterat till det här, mer eller mindre. Och det skulle behövas infrastrukturella satsningar. Men man kan säga att det här är inte som att vi kommer ge pengar till det här, men alla som ägnar sig åt demokratijubileet har verkligen Digisams välsignelse. Om ni vill att någon kommer dit och pratar med ledningsgruppen så hjälper vi gärna till. Ja, det här är en av Antonios bilder igen. Jag tänkte bara visa den här fyrhörningen som inte ni kan läsa nu säkert, tror jag. Men den visar i alla fall att det som händer när man har både nya arbetssätt och ny affärslogik, liksom kundlösningar, hur man möter sina användare, så blir det en totalt ny logik, det vill säga disruptiv förändring där ute. Och den behöver vi förstå att vi kommer att möta förr eller senare allihopa. Man kanske inte måste vara först in i det här, men det kan ändå vara bra. Slutligen, fokus på andarna vore himla bra om vi jobbar med som en gemensam mottagare. Vi försöker ju liksom peka ut de bästa exemplen som finns där ute. Och idag känner jag så här att när vi har tittat på igår och idag så finns det ju några som man skulle vilja peka på. Det har ju varit Livrustkammaren som vi alla har pekat på tidigare. De har varit väldigt duktiga. Men igår så stod Tekniska museet här och gjorde liksom alla rätt i alla avseenden med hur man lägger upp sin data, hur man tänker publicera sin data, man tänker på licenser och sånt där. Riktigt, riktigt tråkiga grejer, men det är det som bäddar för någon form av långsiktig idé. Så nu så uppmanar jag er alla att titta lite på dem och ring och kolla liksom hur de har gjort med sina projekt, och då kommer ni kunna göra likadant sen, och det kommer att liksom gynna er i längden. Tack. Tack. Ja, ganska så precis. Har vi någon fråga till Digisam? Jag vill gå hem. Ja, jag tror det. Ja, det var väldigt bra. Tack så hemskt mycket. Tack.